Nu börjar vi. Nu kör vi. Ja, jag kan karate, tjosan, trosan. Yeah! Nu är vi på Puttiparken i Karlskoga. På en fotbollsplan i vårt camp, vårt Jesus camp. Känt över hela campingen. Och det är fett nice här. Så är det, vi är här och hänger med folket på festivalen. Och berättar om Jesus. Vi har gudstjänst i vårt militärtält och har det riktigt bra, helt enkelt. Väldigt fint. Nice. Yes. Han ville höra hur någon annan resonerar i TV-programmet. Det är på JesusPeople.se. Hej. Sara sa baden bara för mig, började gråta, hon började gråta. Det är bland det bästa jag har varit med i hela mitt liv. I hela mitt liv, jag säger det som en uggla, jag säger det som en själv. Jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. Jesus, 1, 2, 3, Jesus! 1, 2, 3, Jesus! Ja, det absolut bästa med att hänga här är att det är torrt och alla är så öppna och trevliga och lyssnar på vad hon har att säga. Kör du? Ja, nej, men det är så här att jag är själv ingen trolig människa, till 100% i alla fall. Men det finns ett stycke i Bibeln som jag tycker om väldigt mycket, faktiskt, som jag tycker är väldigt bra. Det lyder följande. Till er som vill lyssna, säger jag: älska era fiender och gör gott mot dem som hatar er. Välsigna dem som förbannar er och be för dem som förorättar er. Om någon slår dig på den ena kinden, så vänd också den andra kinden till. Och om någon tar ifrån dig manteln, så låt dem också ta din livklädnad. Ge åt var och en som ber dig, och om någon tar ifrån dig vad som är ditt, så kräv det inte tillbaka. Allt vad ni vill att människor ska göra er, det ska ni också göra mot dem. Tro, finns det någon tro? Är det bra här eller? Ja. Vad gör ni? Står ni vänta på ja. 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 Okej, var kommer ni ifrån? Stockholm. Du också? Ja. Vart är Stockholm? Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. Jesus älskar Putte!